God förmiddag på er. Jag ska inte göra reklam för varken det ena eller andra, men när man tränar så hårt som jag gör så får man dricka sånt här med något. Hör ni? Nu har Uppdrag granskning kommer att göra ett program ikväll som visar om rasdiskriminering. Alltså, till att börja med, nummer ett. Det finns vissa människor, jag ska inte kategorisera dem med idiot eller något annat, utan jag ska vara helt konkret nu. I dagens samhälle så använder vi inte fakta och tittar på problemet så som det är, utan vi använder oss utav det som kallas för känsla. Jag känner, jag tycker, jag vill, jag anser och så vidare. Och det har gjort att man har flyttat det här kontoret rätt ner hit här till hjärtat. Och hjärtat har man flyttat upp här. Och det är väl fint att tänka med hjärtat. Det är behjärtansvärt på alla sätt och vis. Men när det gäller konkreta saker som en myndighet utför. Och i detta fallet handlar det om polisen. Självfallet är det så att det finns rövhål inom polisen som det gör. Och inom alla olika kategorier i samhället. Och i länder också. Så oavsett om du är en irakier eller du är en turk eller du är en afghanier eller du är en afrikan eller svensk eller norman eller dansk eller whatever. Så finns det rövhål överallt. Det kommer vi aldrig ifrån. Till sak. Idag kommer Uppdrag granskning ikväll då i programmet visa hur en kvinna bland annat som jag har blivit stoppad på gatan. De frågar jag hurra och hade knarken. Kära medmänniskor, polisens arbete är att vara där för att se. En misstanke gör att de kan stoppa dig. De har rättigheter som du och jag som allmänhet inte har. Det här måste man acceptera. Naturligtvis så behöver man inte kategorisera människor. Men saken är den, för att vara helt ärlig. Om du har rastaflätor, om du träder utanför mallen som vi lever i. Ja, då är risken också större att du blir stoppad. Vad beror detta på? Ja, det beror ju naturligtvis på att vi är stereotyper och vi har en viss form som vi stöpt i. Och den får vi lära oss efter. Det är inte så mycket att göra åt dig, utan så är det. Ja, det är ju lätt för dig att sitta och skratta. Du är ju vit man, medelålders. Du har det så bra förspänt. Nej, jag har också varit utsatt för rövhål under längre tid. Och jag känner mig där, jag förstår vad du tycker. Men stoppade polisen dig för att han visste att du var svart och för att du inte passade in i mallen? Eller stoppade vederbörande dig för att du var så misstänksam, eller det såg misstänksamt ut? Konstigt är ju också, det är bara kvinnor det handlar om. Nu kommer det ju vara en och annan pågaspoling också ju. Orsaken till att det har blivit så här, kära ni, det är bara för att, och det finns bara en som är, eller en, det finns en grupp människor som är orsaken till att det ser ut som det gör. Hade vi sett till 2013, sett till att stoppa, hade vi sett till att vi skulle gå iväg, sköta våra åtaganden som politiker, så hade det inte sett ut som det gör idag. Kriminaliteten som är idag gör att polisen beter sig brutalare, hårdare. Vi allmänheten som inte begår brott, det är vi som blir utsatta för detta. Och det får vi bara ta. Så enkelt är det. Och i grund och botten så är detta politikernas fel. Det finns inga andra som är skyldiga till detta mer än politikerna. Folk känner sig inte trygga, och det är egentligen det som är det stora problemet här nu, att inte man känner sig trygg, man har en jävla massa andra problem som man brottas med. Och sen så är det märkligt att när vissa rövhål uttrycker sig så brutalt, så väljer man att döma en hel organisation, och jag tycker det är märkligt som fan. Men de här godhetsknarkarna, eller vad ni nu vill kalla dem, bara för att sätta ett märke på dem. Jag har alltid sagt att peka ut den jävelen som är korkad. Nej,
det går inte, kan vi inte göra, utan det är hela gruppen. Men vänta lite, ska hela gruppen bli bestraffad för att en, två, tre idioter beter sig som dårar? Lite konstigt tänk tycker jag det är. Plocka ut de segment som är dåliga istället, kasta dem till sidan och sen är det så att sen är problemet löst. Eller omutbilda dem eller någonting så att säga. Oavsett vilken organisation det är. Du måste alltid peka ut det som är problemet. Du kan inte ta hela organisationen och säga till att det här är fel. Titta på Uppdrag granskning ikväll. Följ med så får ni se vad ni... Och ge ert ord efter det här tågprogrammet. Vi hörs, hej!